Herren är mitt ljus och min räddning. Vem skulle jag frukta? Herren är ett värn för mitt liv. Vem skulle jag bäva för? När de onda kommer emot mig för att slita mig i stycken, mina motståndare och fiender, då ska de själva snava och falla. Om en krigshär hotar mig känner jag ingen fruktan. Om kriget kommer är jag ändå trygg. Den tunga dagen går mot natt till sist. Två sorgsna vänner som sin ro har mist. Ett enda ber jag Herren om, att få vara i Herrens hus varje dag i mitt liv, för att se Herrens ljuvlighet och söka svar i hans tempel. Ty han gömmer mig i sin hydda på olyckans dag. Han gömmer mig i sitt tält. Han räddar mig upp på klippan. Idag är det tomt och öppet och vi målar vitt runt de röda jotatecknen. Kristus, välsigna oss med ditt heliga kors till försoning och frihet, till läkedom för dina sår. Dödens udd är bruten. Och detta kors är nyckeln till paradiset.